Så, då är jag tillbaka till mitt tredje gameplay. Just det var länge sedan jag förklarade varför jag pratar så här tyst, varför jag typ sitter och viskar. Det är för att mina barn sover oftast när jag spelar. Så de tillfällen jag pratar normalt, då är barnen ute. Eller på förskolan. Nästa vecka kommer de vara på förskolan 3 timmar innan jag drar till jobbet. Så då kommer jag prata normalt, med normal samtalston. Jo, nu dricker jag öl också. Jag gör det på grund av Pilsnertompa. Han heter inte Pilsnertompa, han heter Thomas. Men kallas på jobbet för Pilsnertompa. Så man gärna pratar alltid om att han ska dricka pilsner. Typ den han pratar om. Men han är min samordningssnubbe, så jag åker med honom varje morgon till jobbet. Eller varje arbetspass. Och jag har nyss haft semester. Betalar typ 500 spänn i månaden, vilket är ett ganska rimligt pris tycker jag. Men han är så här. Han är så snäll, för han tyckte att jag hade, eftersom jag var hemma en vecka. Det måste vara tyst för att vakna min son. Varför kan inte mina barn sova? Man fattar, det är så irriterande. Gå och lägg er för fan. Ska jag säga. Ja, men jag sitter inte på och gnäller, jag sitter och pratar. Och så pratar jag lite tystare så att jag inte väcker grabben. Fan. Svårt. I alla fall en kasse pers, för att han tyckte att jag ska inte betala för den veckan som jag hade semester. Det var en väldigt kort historia. Omständigt lång. Jag kan inte pevinga mig förbi den här banan. Jag kan morna mig förbi den. Sen kan jag köra en sån. Fan! Har jag beslösat den här? Andes. Jag ser det här. Jag ska ändå ha en p-vinge. Det var bara. Eller om vi gör så här. Kolla här nu. Jag är helt jävla galen nu. Nu är det så. Då har jag inte ens någon jävla aning om. Vad är det för barn? Ja, jag tar hellre det. Ser intressant ut den här banan. En så jävla konstig specialgrej. Det är ju ganska användbar i luftskeppet. Fan, här vill jag ju ha lite speed. Ja. Så.
nian eller tian, vilken är att föredra här. Jag tror på tian. Jag behöver se ut att det är vatten på nian. Jag gillar inte vatten. Seriously? Som här. Ja, nu kan jag nog göra. För sent. Kul grej. Fokus. Men alltså jag är ändå imponerad av mig själv. Jag har inget minne av att jag har spelat på de här banorna förut. Lite vagt att jag har kollat, typ, kört lite backseat på de här. Jag trodde bara att taket skulle... Okej, nu måste jag foka. Foka. Jag får inte säga så länge. Men, alltså ni står för nära, äckliga. Stönet är inte att leka med. Som ni nyss hörde. Det är mitt förluststön. Det låter också något sexuellt. Trust me, det är det inte. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte vad jag gör. Så gör man. Fy fan vad spänn jag var i armarna där. Det gick. P-vingen är faktiskt bra på de här banorna, har visat sig än så länge. Kör på det.
finns det Mushroom Kingdom. Det finns några stycken. Både. Jävla barnakets huvud. Snyggt att jag fortsätter flyga där en liten stund, fast... Fast jag hade blivit av med min vinge. Eller svans. Jag ska flytta på mycket så att det gnisslar varje gång jag tar en klunk öl. Hoppas man hör vad jag säger ändå. Ja, jag kan få se vad jag har fått för brev eller... P-vinge. Jag sett 5 timmar på det när jag kör den här omgången. Jag klarar det inte nu så kommer jag inte klara det liksom. På kortare tid. Jag har ju spelat över halva tiden. Bara chansa. Därmed. Nu kommer jag inte ihåg vilket rör jag tog. Men det här borde bli rätt. Eller jag kanske ska vara typ väldigt hård på det där, hur jag... Kanske inte ska liksom rucka på de tiderna, oavsett. Dammit. Jag vill upp där. Fuck. Damn.
the way to do it. Jag har ingen jävla aning. Jag måste flyga upp dit. Fan, nu börjar skydda mig själv. Och sen ska jag in där. Okej. Okay. Så kommer det fucking sköldpaddor. Men då fan nära. Det var fan nära alltså. Nej, det är bara att köra. Bara köra mot mig. En omgång till, men jag kör från början. För att det är så man får ihop sina extra liv. Plus att det kommer vara så mycket bättre på grund av memory. Memoryt. Jag ska bara köra med papper och penna. Vad som händer? Varför kan jag inte få min svamp? Damn it.
Nej, men nu det märker hur lång tid verkligen fem timmar är. Så här som att jag kommer nog inte göra fler genomspel av gamla klassiker. Alltså av spel som jag inte redan har. Där har jag redan gått igenom en gång nämligen. Av den anledningen tycker jag att jag borde kunna skita i det. Jag tror jag gör det. Jag kommer inte komma längre än så här. Jag ger upp.